Hej och välkomna till den här genomgången som ska handla om syra-bas-titrering. I den här filmen så kommer jag beskriva hur man beräknar en syras okända koncentration med hjälp av en app som heter Titration Simulator, som är en virtuell laboration, och med hjälp av teoretiska beräkningar. Själva förutsättningen för den här laborationen är att vi kommer titrera en stark syra med stark bas. Vi kan börja titta på vad är en syra-bas-titrering. Jo, i föregående film om definitionen av en syra och en bas så pratade vi om vilka egenskaper syra och baser har. Och det vi kom fram till i den här filmen var ju att en syra är en som donerar protoner och en bas är någon som tar emot protoner. Och det som kommer hända i en syra-bas-titrering är att vi ser en syra-bas-reaktion. I det här fallet kommer det vara en stark syra som reagerar med stark bas. Och vid den så kallade T3-punkten så har vi lika många syra ioner som basiska ioner. Vilket betyder att lösningen kommer vara neutral. Och det här kan vi faktiskt utnyttja. För vet vi det här så kan vi också räkna på den okända syrans, eller syrans okända koncentration. Så det kommer vi att utnyttja. Men innan vi börjar med själva den virtuella versionen och beräkningarna så finns det en metod jag vill att ni ska ha sett. När man gör en syra-bas-titrering. Så det första man gör, punkt nummer ett, det är att man ska titrera sin syra med den okända koncentrationen med en bas som man vet koncentrationen på. Alltså det finns något man vet och något man inte vet, och det här kan man då använda av varandra. Detsamma gäller omvänt. Det betyder att hade du haft en bas med en okänd koncentration så hade du kunnat titrera den med en syra som du vet koncentrationen på. När man har gjort själva laborationen så börjar man beräkningarna. Och det första man ska göra är att skriva upp reaktionsformeln mellan syran och basen. Och efter det så sätter man upp ett molförhållande. När man har gjort det så beräknar man på det man har och det man vet. Och när man har gjort det så kan man räkna på det man inte vet. Och då tar man hjälp av det här molförhållandet. Så jag tänkte skulle visa hur det här går till nu genom ett övningsexempel. Står det så här. I en bägare har du 20 ml salpetersyra, HNO3, men är osäker på vilken koncentration syran har. Ta hjälp av 0,5 molar natriumhydroxid i en syra-bas-titrering för att ta reda på syrans koncentration. Och till min hjälp kommer jag då ha en app som heter Titration Simulator och som finns att tillgå för er som har iPhone eller iPad. Jag har en iPad så jag tänkte skulle lägga den här. Så här ser den ut. Framsidan på själva appen. Man kan gå in på setup sen. Jag tänkte skulle visa er sen. Man kan ställa in i olika. Men jag har redan förberett här nu. Så jag har alltså i min i-kolv, min bägare här, så har jag 20 ml av salpetersyra. I brätten här så har jag fyllt upp med 0,5 molars natriumhydroxid. Och när jag gör en titrering så tillsätter jag alltså basen till syra med okänd koncentration. Så det tänker jag göra nu, och där använder man bara reglaget här. På detta sättet så. Så ser man här att det börjar gå ner. Och här ser man också vad som händer med pH. I början händer inte så mycket, men sen kommer det hända saker. Här uppe så står det vilken koncentration vi har på basen. Och vilken bas det vi har. Kanske då på lite snabbare här i början. Det som är bra med den här appen är ju att det är en virtuell laboration. Vilket gör att skulle man göra fel så är det lätt att bara trycka på reset och göra om det. Lite jobbigare när man gör det labbet om man råkar gå för långt. För då måste man ta ut allting och diska om det och göra om det en gång till. Så att det här går lite snabbare med dessutom. Och nu ser vi här att den är full gång att titrera. Jag har än så länge tillsatt 6 ml ungefär på vår bas. Vi ser också här vad som händer. När vi har nått i tre punkter så kommer den ha pH 7 och det kommer vara en grön färg i den här själva i-kolven. Ser att pH börjar öka lite, men det är fortfarande en bit kvar. Upp till pH 7. Tempot lite nu. Lite till. Så det droppar sakta men säkert här i slutet.
Nu vet jag här att det är närmast 3 punkter, men någon droppe till blir det. En till kanske. Så, då ser vi 12 milliliter. Nu skulle det kunna vara så att man råkar, nu har vi sett här att det är 12 milliliter vi har tillsatt och då har vi pH 7 och den har ändrat från gul färg till grön färg. Skulle man råka göra så här att man sätter någon droppe för mycket så går den direkt upp mot basiska eftersom då får vi ett överskott av basiska joner. Men eftersom det här är väldigt enkelt så är det bara att trycka på reset och så vet man att det 3 punkter ligger runt 12 milliliter. Så när man gör om det så är det bara att köra på. Fullt ös fram till ungefär kanske 11,5 så tar man en droppvis därifrån istället. Så man kan göra om det om man vill vara försiktig och sådär. Så nu har vi 11,5 och nu tar vi droppe för droppe sen. Tar vi en droppe. Någon droppe till. Ja, nu gick jag förbi det. Men ni såg ju innan att det var 12 milliliter. Det är väldigt, väldigt känsligt. Det räcker med någon extra droppe så har det slått om igen på andra hållet. Men ni såg ju här 12 milliliter. Och nu ska vi då börja räkna och det är den här modellen vi hade. Det som är viktigt att tänka på här är att vi kommer använda den här formeln rätt så mycket som jag pratat om innan. Där koncentrationen är lika med substansmängden delat med volymen. Och ni ser också enheten jag skrivit upp här. De här kommer vi använda den här formeln igen. Och då börjar vi med reaktionsformeln. Jo, vad hade vi? Jo, vi hade en syra som var salpetersyra HNO3 i löst form. Den reagerade med vår bas, natriumhydroxid, i löst form. Och nu vet vi sedan innan att det här är syran och det här är basen. Så den här kommer då att donera på det här sättet. Och det kommer bildas i vår ekvivalens när vi har lika många varje. Så kommer det se ut så här, att vi har natriumjoner, vi har nitratjoner och vi har vatten. Och det betyder att det här finns ju inga syra eller basiska joner när vi har lika många av de här har de ju reagerat med varandra. Vilket betyder att här kommer vi ha pH 7 när detta händer. Sen räcker det att vi tillsätter lite mer av den här så får vi överskott av hydroxidjoner och får vi en basisk lösning. Eller om vi inte tillsätter tillräckligt mycket av de här så vi har en överskott av de här. Jo, då har vi en överskott av syra istället. Så att det räcker, man måste alltså ha exakt lika många, då kallar man det för en ekvivalens. När vi ska räkna på det här så kollar vi på molförhållandet och det är ju natriumhydroxid och salpetersyran vi jämför. Så det ser vi här att på en sån här så går det en sån här. Då är det alltså ett mol av den här står i förhållande till ett mol av den här. Det här kommer vi använda sen lite längre fram så det är viktigt att ni har sett detta. Men nu ska vi börja beräkna på det du har. Och jo, då vet vi ju. Vi börjar med natriumhydroxid, men vet vi en del om nu. Vi har tillsatt en viss volym. Och det var ju faktiskt 12 milliliter. Volymen anges alltid i liter, vilket är 0,012 liter eller dm3. Koncentrationen vet vi också. Den var ju 0,5 molar. Och då kan vi med hjälp av den här formeln. Vi vet ju 2 utav 3 möjliga. Vi vet koncentrationen, vi vet volymen. Vi vet en substansmängd. Vi kastar om den här formeln. Om C är lika med N genom V så vet vi alltså att N är lika med C gånger V. Alltså är substansmängden för natriumhydroxid koncentrationen gånger volymen, vilket alltså är 0,5 gånger 0,012. Då tar vi fram och räknar det. Har vi här. Så slår vi tillsammans nu då.
0,5 gånger 0,012. Så bra det syns, men här står alltså 6 gånger 10 upp till minus 3. Vilket alltså är detsamma som 0,006 mol. Då vet vi det. Vi vet alltså hur många mol vi hade av vår natriumoxid. Och eftersom vi vet att vi har, om vi har ett mol av natriumoxid, så har vi ett mol av salpetersyran. Det betyder att har vi 0,006 mol av natriumoxid, så bör vi ha lika många mol av salpetersyran. Och då vet vi det, att substansmängden för syra är 0,006 mol. Det fick vi ju faktiskt genom att vi gjorde titrering och beräkningar på det vi har. Det vi också vet är volymen. Det var ju det vi hade från början i bägaren, den här lilla i-kolven som vi droppade i basen i. Och det var ju 20 milliliter. Och det gör vi också om till liter, vilket är 0,02 liter. Och sen använder vi den här formeln igen. C är lika med N genom V. Om koncentrationen är substansmängden genom volymen, så betyder att koncentrationen är 0,006 delat med 0,02. Då får ni ta fram er räknare igen. 0,006 delat med 0,02. Och då får vi 0,3. Voilà. Det som är så bra med den här appen nu är ju att vi kan faktiskt titta på den här. Och sen kan vi få kontroll också på om detta verkligen stämmer. Då tar man solv och så slår vi 0,3. Här är det viktigt att använda punkt, annars kommer det inte fungera. Trycker vi klar och så står det great job, då betyder det att vi har gjort rätt. Skulle ni inte få det, så har ni alltså gjort något fel på er beräkning eller läst av fel. Och då får man göra om det. Innan vi slutar tänkte jag också visa den här appen att det är inte det enda vi kan göra för att titrera salpetersyra med natriumoxid, utan det finns, om man trycker på setup, så kan man då först och främst antingen titrera en syra med en bas, men man kan också göra tvärtom, att man tvärtom här i inställningar, att man kan ha en bas i vägen i kolven och så titrerar man med syra. Och sen finns det också 4 olika syror man kan välja på och 4 olika volymer här. Och sen samma sak här nu. Så att man finns alltså 4 syror och 4 baser. Och sen finns det dessutom 4 olika volymer eller 4 olika kända koncentrationer. Finns det också här att vi använder BTB som är brunt mot blått. Och det är för att vi ska ha vår ekvivalens där det slår om vid pH 7. Sådär. Det var det. Det här var det som skulle vara om hur man utför en syra-bas-titrering och hur man räknar på det. Tack för att ni tittade!